Hallå, hallå. Nu har jag Jenny, Minaya. Oj, är du vaken nu? Helt chockad. Och Edith sitter där bak. Tagit oss från Skövde till Strömstad. Vi åkte typ lite efter sex blev det ju. Ja, och vi är på väg till Norge, till Josefin. Hon har ju bott här sedan studenten, vilket var 6 år sedan. Och ingen av oss tjejer har varit och hälsat på henne än, för det är en ganska bra bit att åka. Först nu har vi åkt typ 2,5. Ja, något sånt. Och så nu ska vi ta en färja som tar 2,5, och sen ska vi åka typ 2,5 timmar till. Sen är vi hemma hos Josse och hon har köpt hus nu, så nu tänkte vi, nu måste vi faktiskt åka och hälsa på. Och det sjuka är att även Malin och Julia och Anna kommer lite senare i en annan bil. Och vi får ju typ aldrig till sådana här träffar, alla vi tjejer på en gång. Alltså det händer ju, alltså inte ens en gång om året. Nej. Det är alltid, du vet, någon som inte kan, så det är helt sjukt att nu ska vi få en hel helg. Ja, det är helt galet. Lycka har jag fått lämna hemma med sin pappa. Jag tror nog hon kommer klara sig ändå. För det var så, alltså det är så jobbigt för henne att åka så här långt. Så jag är bara med min Naja den här helgen. Så det blir lite semester för mig också och för Uzi där hemma. Så nu väntar vi på pappa på färjan. Nu är vi på färgen här. Babysitter är bästa uppfinningen efter nappen. Sitter och spanar lite på varandra. Det är faktiskt ganska kul. Är det kul, Minaya? Lite melonsallad. Alltså Minaya har ju som en gubbe. Ser du det? Att det är såhär vid öronen har hon hår. Mitt på har hon inget. Det syns jätteväl i den här kameran. Jag såg när jag ser det. Vi kör här. Ja, vi har kört ganska länge. Vad kan vi ha kört? Från en timme, eller? Ja, jag hoppas det i alla fall. Ja, 1,5 typ. Det har gått lite långsamt. Ja, nu börjar det faktiskt gå långsamt. Hela resan har gått ganska snabbt tycker vi, men nu börjar det bli lite segt här. Nu vill vi bara vara fram hos Josse. Den andra bilen med Julia och Anna och Malin börjar väl rulla. Ja, men typ nu. Alldeles strax. Så de kommer senare ikväll. Men vi ska nog vara framme vid 4:30 ungefär. Och nu är klockan 2. Nej, 2, 3, 4. Nej. Oh my god. Jag vill inte åka till. Nej, säger att vi ska vara framme vid 4. Ja, vid 4. Okej, okay. 2 timmar kvar i bilen. Ja, de sover. Båda 2 nu. Så det har gått jättebra faktiskt. Ja, vi hörs väl när vi är där. Kolla vad Jenny har med sig. Det är kokosflingor kan man säga. Med havssalt på. Det är faktiskt jättegott. Nu har vi haft vätskepaus för de här. Oh, vart är hon? Inte för Jenny, för Edith och Minaya. Nu har vi en timme kvar, sen är vi äntligen framme. Oh my gosh! Nu är vi här. Alltså Josse bor i ett av de här husen. Det är så sjukt. Vi har typ, det är typ nu vi fattar att vi är här, tror jag. Vi är fram. Vi har liksom åkt förbi Josses hus för första gången någonsin vi har hälsat på henne. Ursäkta. Det var det här jag pratade om mitt bebisår i en annan video. Okej, äntligen framme. Det har gått skitbra. De har sovit som bara den. Okej. Ser du henne?
Jo, det där är Josses, det där är Josses lampa. Ja. Okej. Okay. Hon var inte hemma. Gud, nu blev hon inte överraskad när vi plingade, kom jag på. Hon bara, vilka kan det vara som skulle komma vid den här tiden? Men gud, tänk om hon inte är hemma. Fail. Jag bara, nej, det blir bara att vända tillbaka. Men what? Ja. Vi får se om det blir något. Är ni med, brudar? En annan brud är inte med. Come on, girl. Okej, det kommer alltså ingen Josse öppna. Josse, Bea! Gud, man kan ju inte gå runt heller. Alltså man, eller man kommer inte in där väl? På trädgården. Där kommer hon ju! Det måste vara. Hallå! Då måste det vara Kim, för jag ropar in i badrummet där. Josse, det är ingen Josse här. Åh oh, gud. Lisa. Där är hon ju. Hallå! Först och främst, kolla bara på det här. Här ska vi hänga. Här ska vi hänga. Förstår ni? Okej, för det första, det är så många rum här. Men oj, vad fint! Jäklar! Gud! Oj! Här spannar vi omkring, ser ni. Gud vad fint. Kolla den där. Fireplace. Shit vad härligt. Här är vardagsrummet. Welcome to my crib. Ja, oh, gud vad nice. Det här då? Utrum. Jenny, nu börjar vi öppna dörrar. Ja, okej. Tänk, här ska vi bada. I must touch. Åh gud, vad varmt det var. Ja. Men gud, Josse, det här svalk ju för fan inte alls. Vi har ett problem. Men gud. I den där ska jag chilla. Jaha, och så är det sån här cup holder. Ja, jag ser det. Två drinkar till och med ska man ha. Vi måste klippa av blommorna innan Anna kommer. Hon är florist. Så här kan det inte se ut. Anna, det här är sanningen. Nu har vi varit och handlat. De andra blir lite sena. Så idag blir det nattkäk typ. Nattgrill. Hej! Hej, girl! Jag älskar Josse, liksom ett... jag hoppas nu att du har övat på ett tal när du vet att alla vi ska komma. Såklart. No pressure. Såklart. Yoghurt. Skitglad. Alltså det är livets bästa jag har gjort. Den köpte vi idag bara för er skull. Anna, skål då. Amiga. Jenny, jobba nu för fan. Mm. Ja, jag lägger ju bilder. Jag och Anna vaktar bordet här. Alla andra jobbar. Och jag vaktar Sara. Perfekt. Bordet vaktar Anna. Så inte. Ingen risk att hon blir tagen.